もうすぐだ。Valdemar och Amanda, och vi släpper in det tredje paret, nummer 68, Hampus och Fanny. Oh,
Tack så mycket, Hampus och Fanny. Tre par har dansat, tre par har vi kvar. Nästa par in på golvet är de vita baskrarna. Nummer 45, Tobias och Lena. Nu ska vi lycka till. Nummer 104, André och Hanna. Och här kommer en musik, varsågod. Så har vi ett par kvar. Och därefter detta paret så ska vi dansa dubbelbugg. Så är det kan jag göra ett bredda där efteråt, tänkte jag. Jaså, ska vi vara med där? Ja. Då kör vi det sista paret ut, par nummer 218, Viktor och Vilma. Varsågoda. Kisses me, I get a thrill, but when it does that wiggle, I can't keep still,
Tack så mycket, Viktor och Vilma. Och vi tackar naturligtvis hela klassen Boogie Boogie Vuxen nivå A för en snabbare.